Oh, bussen! Där det är Helikrashen. Nu kör vi. Bakom oss, det är Helikrashen. Ta in hela Fragbite på servern. Nu kör vi. Nu ska vi bygga. Vad gör du? Nej! Men kom igen! Jävla hor, vad fan håller du på med? Alltså snälla någon, du får inte köra helikoptern enda gången jag kör bättre än dig. Jag överlevde. Jag överlevde. Jag kan leva. Jag överlevde. Jag kan leva. Jag ligger avsvimmad här. Med brutna ben. Jag är avsvimmad. Jag kanske överlever. Jag kommer överleva. Jag kommer överleva. Med brutna ben. Bandagera sig. Är det någon annan som överlevt? Kan du komma hit? Jag ligger här rakt framför dig. Här, nere vid gruset eller vad det är. Här nere. Jag är alltså, snälla någon! Kan du... Varför? Varför var du tvungen att göra så jävla kraftig sväng? Vart ligger du? Här! Rakt framför dig! Här! Jag ligger precis här. Ser du mig? Men jävla piss, jag spanar i Otmel igen. Jag blev det också. Jag blöder inte ens. Blöder du? Jag måste bara banda sken. Nej. Men det vart ju sepelångt istället. Jag har inga bandage kvar. Har du någon bloodlag? Nej. Jag har bloodlag. Ja, men jag vet inte om jag kan hitta ditt lik tyvärr och helikoptern bara exploderar. Ja. Jag tror inte det är så säkert att gå nära den just nu. Alltså snälla, du får inte köra helikopter.